jag skulle berätta en historia som hände en nyårsafton. Det var mycket smällare och oväsen, men folk var samtidigt lite glada och uppåt, och det var ingen otrevlig stämning. Men så var det en gammal tant som hade vågat sig ut och försökte ta sig fram genom biljetthallen. Hon gick inte fort, det gick ganska långsamt för henne. Hon hade överhuvudtaget svårt att röra sig. Och så slänger en av de här grabbarna som stod i ett gäng i biljetthallen en smällare emellan fötterna på henne. Och tanten gör ett svanhopp framåt som man aldrig har sett henne göra på de sista 60 åren. Och hon såg ju så himla rolig ut, men samtidigt insåg jag att det var farligt. För hon kom ju fram och sa, oj, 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 oj. Och var väldigt upprörd. Och sen tog hon i alla fall trappan ner. Och så skulle jag ju försöka säga till de här ungarna då att ni får inte göra så där. Men samtidigt kom jag ju ihåg hur tanten såg ut. Och hon såg ju så himla humor ut. Så det var ju svårt att hålla sig allvarlig när man säger ni får inte göra på det sättet. Det kan vara farligt. För samtidigt tyckte jag att det var minst det som ett så roligt minne. Ja, sådana saker kunde det hända ibland.